Jag så tror att det skulle vara slut nu. Aj, aj, aj. Aj, jäkla vad. Fan. I did us dirty. Oof. Jag bara ser om jag hittar en checkpoint någonstans. Så ja, nice. Ooh, klarar vi det. Oof, let's go. Så okay. Kan Frolle tillbaka nu. Nice, Frolle. Perfekt. Jag har fått släcka min törst. Nice. Hej, hej! Hej! Kunde du inte ha sagt någonting? Yes! Din lilla gris som står och fjär. Jag tror att det var så jäkla klart. Du skämtar. Din lilla gris. Ja, det där är så bra så det är helt sjukt. Jag tänkte, jag hade inte en enda tanke på att det där skulle hända. Vet du något mig? Nej, det vågar jag inte. Jag vågar inte. Det är bara backa, gå fram och backa bak. Wow, nu är jonk. Åh, nice. Du, wow. Nu är det, vi har fortfarande, wow. Okej, okay, nice. Vi har fortfarande två på checkpoint. Nu. Åh, nice. Åh, Jesus Christ, nivå 5. Nej, oof. Nej. Är det någon labyrint? Ja, inte en så liten eller. Ja. Ska vi gå ihop eller? Ja, jag hänger med dig. Jag knatar runt. Wow, du hoppar igenom här på något sätt. Hur kom du in här? Jag följer färgen bara. Vilken färg? Ja, det, det blir lite mörkare typ. Vänta, hur? Mm, vart är jag försöker hänga på dig, men det är svårt att se. Jag går bara. Jag och kakan ut jättemycket sånt här också. Det fanns ingen väg. Har vi kollat allting? Som vägar uppåt liksom. Inget hål. Jag drar ner nu. Ja, gör det. Jag tror jag det också. Wow, vad är det här? Ja! Åh, oh, nice. Här, Jonk. Snyggt, jag ska försöka ta ner det. Här. Här. Fel håll. Nej, inte så långt ner. Du kom där uppifrån. Där, ja. Nu är du nästan framme. Ja, jag vet. Kan det vara här? Nej. Nu, nästan. Där. Hej! Hej! Under här. Åh, oh, nice. Yay. Jag kommer inte. Jo, jag kommer visst igenom. Så, nice! Och checkpoint. Oh, var det där? Okej, okay, det... What? Okej. Wow! Ah, är det lagg deluxe? Det är parkour! Wow. Men, det är nice att vi har checkpoints. Men det här är... Vilken är rätt väg då, Jonk? Jag har ingen aning. Jag chansar bara. Nej. Jag backade ut. Men det här, nu ser vi ändå lite progress. Åh, nej! Ja. Wow. Nej. Jag fick myntet. Jonk. Nej. Vad händer? Nej, är det fast? Men respawna, testa respawna. Men jag kommer ju fortsätta respawna på den. Nej. Jag sitter fast i vägg. Skämtar du? Men det, ja. Oh, jag går nice. På en annan. Ställ på mitten. Den här vägen kör jag, Frolle. Uh-huh. Följ med. Jag vet inte om det är rätt, men... Jag vill lite kaktihopp och så har vi checkpointen. Nej. Woho! Är det sant? Ja, jag har check. Sprang du på väggen här? Ja, vänta. Det där är rätt väg. Den vägen tror inte jag. Då ser du ju vart du ska gå. Oh någonstans. My god. Det är långt, Frolle. Och tänk på att du kan glida på saker och ting. Det är så jäkla drygt. Och hej. Kom igen nu då. Yes. Det här är en dörr. Jag har kickpoint och jag kommer till dig. Nice. Hur kom du upp hit? Nej. Ställ dig på den här skylten. Hoppa. Way. Ska vi kolla vad finns här inne då? Jag har ingen aning. Men kan vi inte bara hoppa ännu högre upp? Jag vet inte. Här uppe på vinden. Nu är jag på helt på taket. Ah, här är bouncer. Här nice. Är till nästa nivå. Hoppade du upp på dörren? Ja. Jonk, det här är nog svårt. Kom igen. Yes! Eller? What? Eller? Nej! Ja! Nice! Jag klarade det första. Jag glömde hoppa dit till hålet. Jaha. Det blev fel. Oh, ja.
Det borde vara easy peasy. Det var lätt att landa där. Det gick bara att landa på och sen trassla sig ner. Jag ska bara ta min i det här jäkla hålet. Ja. Så. Men. Wey! Tja. Oh, nice. Snyggt att du hittade det från. Här, checkpoint. Du fick inte, nej! Va? Men. Är det fel väg? Jag hoppade på den vänstra. Jag med. Ah, jag trodde att du dog av fall damage. Oh, det är stolar i den här granen. What? För att hoppa på? Jag tror det. Nej. What? Hur kom du över dit? Hej, hej. Men va? Tjena. Där är du, tjena. Du ser bakom dig, det huset. Den där, nej. Balkongen typ. Mm. Måste jag upp på den? Ja, exakt. Och den kunde man hoppa till nästa. Till taket, ja. Kolla runt, men... Nej. Men vi är ju på stolen! Skämta! Okej, uppe på hålet första gången här då. Vart alltså traps. Ett kök här och massa lådor. Jag fattar inte... What? Va? Nej. Nej. Eller? Jag är inne i huset igen. På toffor här. Jag är på rätt väg! Va? Yes! Yes, det är rätt! Åh! Oh. Wow. Är du uppe på taket? Ja. Okej. Okay. Du ska in till den där sängarna typ. In bland lådorna här, eller? Ja, och sen du ska landa på en av sofforna sen mot kanterna. Kommer droppa ner typ. Ja, det är jättesvårt att förklara. Ja. Så. Hoppa ner på sofforna och sen är det bara hoppa ner. Okej. Okay. Så, ta det lugnt för traps. Är det lava? Nej, det är ingen lava. Nej, okej, det är bara orangea väggar. Ja, det är färg. Ja. Så, tja. Det är en trap här ovanför dig. Ovanför dig. Yes! Woo! Sen har jag inte hittat en enda trap. Okej. Okay. Men du, oh shit, vilket... Yep. Har du lyckats... Nej. ...genom allt? Vänta. Det här är danger zone, Frolle. Okej. Okay. All right. Vart är början? Här borta. Här. Ja, där. Okej, okay, Frolleman. Mm. Vi ska upp genom trappen. Nej. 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 Jag klarade det. Kom igen, Frolle. Kom igen, Frolle. Yay! Det där är helt sjukt. Ja, och sen borde man gå rakt på. Och vi har äntligen en checkpoint. Det där är helt wow. Och sen är det väl så här då. Stopp upp. Men. Ja. Nej. What? Nu. Åh, tjena. Wow. Tjena. Du hade klart det där. Om du sitter åt rätt håll. Nej, åkte du ner en till våning? Nej. Nej. Hej. Så. Åh, skönt. Tja. Tja. Nej. Nu ska vi in här. Nej. Ja. Nej, Jonk, det finns flera val. Ja, men du skämtar. Oh, oh, vänster funkade förra gången. Wow, det är en dropper. Wow. Det är en dropper. Ah, ja, lycka till. Det är sen. Ja, jag dog på första. där dog jag vid lila. Skämtar, alltså, vad är det den här för ju... maniac som gör den här banan? Ah, han har ju tagit med allt. Oh, ja, det här har jag kakan på. Jag klarar det! Du skämtar! Så snabbt! Du kan ju inte ta skada av mig. Yeah! Let's go! Man. Okej, det är klart alltså. Kom här. Woo! Let's go! Crazy! GG! Underbart ju. Wunderbar. Yay, det där var en bra. Ja, riktigt bra mapp ändå utav Hassa. Mm. Nu vet ni redan hur man ska gå och så vidare, men jäklar det här. Man mycket, fick använda järnkontoret om man säger det. Mycket bra. Tack så mycket för att ni Tack så mycket för att ni kollade på den. Wow. Wow, Jonk. Du slog precis under taket. What? Let's go. Ja, som sagt. Tack till Sune som var med och spela. Och så hej. Ja, Sune. We miss you. Ja, we miss you, Sune. Vi klarar den här utan dig. Hej då.